Jajamensan, då är vi nere i Nedder här och håller på att göra ett litet tillhåll för oss själva. Jag och valpskottaren. Jo. Ska jag sätta, vi ska se, jag sätter från mitten. Så en, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Nej, det är nästan snyggare att ha en där längst bort i alla fall. Eller hit så, ja. Mm. Ha en hel. Ja, ha en hel bara rakt på. Ja, eller i och för sig räcker det. Nej, det räckte inte hela vägen tror jag. Så då gjorde... Nej, en fattas det. Så då jag kapar av väggen här. Ja. Det är bara slå upp ifall. Men jag har inte dubbla höjden. Ska nej, men låt det vara öppet så länge så fixar vi. Mm. Sen. Vabbskott i Norge. Kan du fixa sand i i Nedder? Så man kan göra snygg panorama och jul. Liksom. Precis. Mm. Such nice star. Jaha. Bra att de inte börjar brinna i alla fall. Ska jag ta och vrida av den här kranen kanske? Ja, nej, det är belyst. Ja, men du har ju belysning från plattan i marken. Så ja, det räcker. Ja. Ja. För helvete. För helvete. Ja, precis. Mm, nu sjunker det. Nu sjunker det. Men det står som en pelare. Still standing like a pelare. Mm. Det är varmt. Heta grejer som befolkningen på Pompeji säkert skulle instämma om. Ja, du, sprider sig inte eld i Nederrack? Jag vet inte. Det verkar ju så inte som det är så. Nej. Fast där borta brinner. Ja, men brinner inte bara på någon eller några då? Oh. Ja. Det är det som är det luriga om det inte, för det skulle ju kunna, vore det trä då skulle det kunna sprida sig över hela. Så jag tror han har tagit bort det också, ändrat lite grann att det inte ska vara, kunna vara oändlig spridning. Åh, oh, här är det så här gå långsamt sten. Och så finns det också. Ja, det här, här upp. Mm, titta, det hade jag ingen aning om. Är det typ dirt eller? Ja, det är någon typ av sand. Soul sand. Det är för små människohuven eller aphjärnor på. Ja, det är exakt efter. Du har listat ut det. Japp. Låt oss anta att det inte var ett antagande. Japp. Men grejen är ju... Ja. Mm. Alltså vi har inte på peaceful. Nej, jag har ju mött två stycken. Men alltså första gången jag drog ner i Nedder, då var det ju fiender överallt alltså. Ja, ja. Jag var ju bara över. Nu har jag ju så här kattunge som ligger och kvider någonstans. Åh! Mm. Oh, där är ju en sån här stor jävel, räcker det? Sån där fyrkantig. En baby, flying baby. Vad fan? Fly för fan. Nej, man kan tillbaka. Vars? Ja, men du ser hålet där uppe där det rinner lite lava liksom, eller om man säger. Han är ju bakom där. Bakom lavan. Var han. Nej, jag ser ingen. Jo. En flygande bebis. Där är han. Spring vart? Fram lite grann. Nej, men vad fan, nu ringer ju någon jävel. Simon. Nej. Ja, där uppe. Där. Ja. Akta dig! Oj, jag försökte.
De skjuter granater. Ja. The son of a guns. Men den där tar man ju inte ner utan pilbåge. Nej. Jag har pilbåge, men jag har två pilar. Så jag tror att du kan stanna med att den där tar man inte ner. Ja, precis. Inte jag. Åh, jävlar. Jag ser inte. Åh, där är han ju. Shit. Ja, där. Ja. Fan, han har ju omringat oss. Ja, men typ. Kom till, kom till. Ja, jag springer tillbaka till basen nu, känner jag. Men den basen är ingen jävla skydd. Vadå då? Varför då? Jo, för att... vadå, liksom... typ en dynamit. Alltså, han springer ju bort. När han är där, den flaxar ju bara iväg. Ah, ja. Okej, okay, du tänker så, du. Nu har jag ju tappat bort uppgången. Men det går ju att klättra upp. Se. Jag tycker att våran väg går farligt nära lavan. Ja, jo. Där är du. Hej, jag står och vinkar åt dig. Missvärdigt. Eller ja, så headbanger. Så, let's go. Ja. Ja, nu är jag inte för full där riktigt. Det vet jag ser inte. Nej. Ja, skitsamma. Ja. Vi går tillbaka här. Men det här liksom, det kommer han ju bara så där borta liksom. Ja, men jag undrar om det är bättre då att ha helt täckt. Han kanske inte täcker oss då liksom. Ska vi dra så här? Så får vi hacka bort och fylla på med glas sen. Precis. Palsa is. Ja, vilket trevligt lite ställe vi har då. Ja. Ja. Skulle vara gott med korv med bröd. Ska vi se. Ska jag våga mig lite om man gör så. Och så slår jag eld på den där. Då borde man ju inte skadas. Lalala. Nej, det gör man inte. Ja, nej. Åh, jag kom ju på värsta grejen jag ska göra. Asså? Burb. BRB. Ja. Det vill säga återkommer strax. Jag hör någon rackare här med. Det är lite hackigt här. Undrar om jag ska göra någon inställningsförändring. Controls var det inte. Videosetting. Fast. Render. Vi kör kortare render. Jag vet inte om det är för mycket lava eller någonting. Om normal. Short. Tiny. Jaha. Oj då. Är det någonting jag ska hämta med mig förresten som du tycker att jag ska hämta med mig? Nej, det vet jag inte. Nej. Då kommer jag bara förbi då. Det beror på vad vi ska ta oss för här. Ja, jag har väl inte. Ja, det jag tänkte var bara... Okej. Nej! What no? Vad du säger? Ja, just det. Allting här är ju så jävla varmt. Så att, nej, jag bara tänkte att jag tömmer ut vatten där. Men det försvann. Jaha, det förångades. Ja. På stubben. Så jag hämtar med mig lite. Jag har dört. Du har dört. Ja. Ja, men jag kan göra en dirt pool här bakom.
Men jag tar ändå med mig Greenstone lite för. Jaha. Och jag måste hämta mer vatten. Mm. Men jag tror jag utforskade den möjligheten en gång förut. Så... Att det förångas oavsett eller vadå? Ja. Men jag är inte helt hundra så att vi testar. Låt dem oss prova. Mm. För det jag tänkte annars, det är ju typ hela vatten på lavan så det blir, man får så här gångväg på lavan. Här, du kom ut åt rätt håll. Nej. Det bara försvann, ja. Instant förångning. Ja, ja. Nu har vi två hinkar som vi... Inte kan. Över. Som vi kan hämta lavan. Ja, vi har ju... Oändlig supply med lava känns det som. Nej men man kan ju inte bara sitta där borta och fega sig. Nej men man måste ju inte ut i den här lavadjungeln heller. Man kan väl göra en liten grotta. Ja, ja just det. Vi kan ju utforska andra av det. Jag tror jag hittar. Ja, ja den här gången såg jag. Men vänta ett tag, jag ska prova. Ja, man kan lägga ut andra material så att jag kan ju typ markera vart vår fina trapp med klinst. Ja, det är bra. Det är mycket bra. Just en dörr tänkte jag också, men det kanske... Ja, du väljer att gå hitåt. Ja, var det fel? Du är nyskapande, du. Nej då, jag skojar. Nej. Fel alltså. Men vi får göra två bredd för att det ska bli snyggast. Ja, nu tar den andra bredden då. Ja, så ska jag göra lite lampor här och där. Ja, oh, jag kommer till ett hål här. Mm. Bra där. Så jag tänder upp. Ja, oh, Natural Cave. Trevligt. Med svamp. Men inga monster. Nej. Det är ju... Men det finns inga andra så här godsaker i Nether eller? Nej, jag vet inte. Alltså det är ju den där soul sand liksom så här, nu kan vi göra en ugn liksom hemma eller så en fireplace. Det är det där folk kan använda. Här kommer jag ut på något ställe. Lava. Är det? I och för sig svamp finns ju också. Jo, jo. Ja, det finns det faktiskt väldigt mycket. Så, yes. Så känns det tämligen onödigt ställe. Liksom. Fyller ingen funktion. Det går inte att hämta några resources som nej, det skulle... så här, tilltalande eller användbara för mycket annat. Än... Precis. Dessvärre så är det ju så. Det är för spänningen skull man drar hit, men... Ja, men ja för sig, förutom den där flygande bebisen så har jag ingenting att vara rädd för. Ännu inte. Va? Nej, har... ännu har vi inte det. Men det finns väl andra monster också? Ja, alltså jag puffar ju på två stycken gris med svärd. Mm. Mm. Och jag var typ, hoppas jag får guldsvärd. Nej, det fick jag inte. Ja, vad ska man med det till? Ja, det vet inte fan. Men... Nej. Snyggt. Ja, det skulle vara det. Kan du öppna en affär? Precis, va? Skulle du handla ett svärd utav mig? Hade inte gått. Ja, det hade jag. Men bara för att jag får kompisrabatt. Ja. Jo, det skulle du ju få förstås. Mm.
Jaha, nej, det var bara en helt onödig lavapool som jag cirkulerar runt. Mm. Jaha, du. Där var du. Jag tänkte jag skulle få med mig lite upp hem till vanliga världen. Nej! Vadå? Jaha. Du slår sönder i lavan. Ja, jag tänkte fel. Du tänkte inte. Jo. Det var det som var problemet. Ja, du försökte. Men ja, Netherracken är ju ganska bra i och för sig att använda till våran fyr, eller vad man ska säga, till det här topphuset. Ja, lyser det mera, alltså en brand, lyser det mer än en fackla? Jag vet inte, men... Som i sig är en liten brand, men... Ich weiß nicht. Sådär, då har jag några stycken med mig. Ska vi be oss tillbaka till vårt lilla purte, eller vad heter det? Ja, svampplock. På berget. Ja, men det är bra. Men vi har ju inga skålar i alla fall. Nej, men det är ju bara... tre stycken plankor som har man ju skål. Ja. Jo, jo. Fan vad snyggt och symmetrisk belysning du har gjort här. Då. Vad har jag gjort? Snygg symmetrisk belysning. Att du tar de två orden tillsammans. Snygg symmetrisk. Ja, nu har jag bebisen igen. Jag med. Alltså jag kommer inte ge mig förrän jag tittar på honom en gång till. Alltså jag tycker han är läskig, men... Skräckblandad förtjusning eller vad? Ja, precis. Jag slänger ur mig diverse fynd jag gjort. Ja, saker som vi inte behöver gå för hand. Jag har facklor och svärd och en halvdassig iron pickaxe. Åh, men nu Rickard, kom nu. Jag är här. Är du, ja, precis, för här kommer en fiende. En sån där. Vart här? Ute? Griskill. Ja. Här. Jag ska Ja, där jag borta. Ja, snygging. En zombiegrisare. Är det trappet? Mm, snyggt. Hej zombiegrisaren. Fast nu hör jag ju nog. Åh! Han har ju dykt ner i lavan den där. Sådär ja. Det är en zombiegris här. Ja. Fick du en köttbit också? Ja. Tack, tack. Men kolla där borta. Där är ju vår kompis. Ja, där är han ju. Jag har ju inga såna här skjutare kvar. Ja, du hade pilar förut. Och du träffade han. Nej. Hur du tänker vi ska ta honom? Ja, nu skjuter han. Oj, nu skjuter han igen. Oh ja, så han skjuter. Det är ju kul. How? Nu, men nu kommer han. Nu dör han ihjäl, eller? Han brinner i alla fall. Kom nu killen. Han kan skjuta fast han brinner. Vilken hemsking. Ja. Det är bra. Lura han till dig. Du får kanonfodder. Ja, men det är... Vänta då. Sådär. Nej, skjut inte om man gömmer sig bakom. Oj, där. Poff, rakt i huvudet. Ja. Skulle behöva att han kom lite närmare. Oops. Ja. Det är nya planen. Om vi bara gräver oss ner. Då kommer han vilja... Han vänt om. Eller vad har han gjort? Jag vet inte. Men alltså. Han verkar ju trivas. Alltså lava är hans natural environment. Tror jag. Ja, det verkar så faktiskt. Ja, oh, det är två stycken. Undrar om de ska para sig. Probably.
Den där han drog, han sköt en sån här griskille. Jaså? Griskillen bara, vad fan, bara står där och väntar. I am so going to die on my mission. Ja, du håller på att bygga bro här alltså. Ja. Då uppehåller jag. Försöker vara en där levande måltavla. Ja. Vårt lilla kanonfodder. Kanonmaten. Den där la... Ja! Nu är det tre stycken sån där. Ja, det är kanske celldelning snarare än vanlig sedvanlig förökning. Ja, ingen sexuell förökning utan... Cis. Alltså Notch, jag läste någonstans att han är rädd för spindlar, men kan han skapa den här världen? Ja, men det är om man inte är rädd, mer rädd för det här än man är för spindlar. Ska jag göra ett litet fort här uppe så jag ska se om jag kan på något vis överleva. Oj. Det är flås i din mikrofon. Ja, fan, förlåt. Nej, jäkla skit. Fyller du in? Ja, och jag förstår inte hur. Det där måste jag titta på videon. Det bara flupp. Bara sögs ner. Jäklar. Du var ute på platån här, eller? Mm. Jag höll på och byggde en liten... Vad heter det? Ja, vi tar det i nästa avsnitt. Hej då, vi ses sen. Tjabba. Men du, när du spanar igen, spanar du i vanliga världen då? Ja. Okej, okay, ja. Hej då. Hej då. En ko här inne. Hej då. Hej då.